Open it. Tjena gänget, välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så det är äntligen dags för min första FIFA 18 pack opening här på kanalen. Är du taggad, se till att smasha en like. För idag kommer bli galet mycket packs, det kommer bli galna packs, kan jag nästan inte lova er. Som ni ser framför oss just nu, Once to Watch är ute när jag spelar in detta. När jag kommer släppa den här videon kommer det däremot inte längre finnas på FIFA 18 i packs i alla fall. Vilket betyder att det är just nu det är typ sista chansen att lyckas packa dessa godbitarna. By the way, lite snabbt bara. Den där ska på för pack luck OP. Wow! Now reds go! Neymar, lacka lacka, vi har Lukaku, Morata, vi har Salah, vi har en Mbappe, vi har... One eternity later. Och vi har även detta gala Team of the Weeket ute. Vi har Kevin De Bruyne i form, vi har Hurricane, vi har Isco. Jag kommer inte spoila vem jag packade i min förra pack-opening. Det var alltså bara ett pack, det var mitt första pack någonsin. Vi packade i form. Det jag kan spoila för er är att han är med i denna startelvan. Så har ni inte sett den videon så tycker jag definitivt ni ska gå rätt in och checka den efter denna. Som ni ser här, jag har 17 stycken packs i store. Ganska mycket från SBC faktiskt, lite från Foot Draft. För att vara exakt, End Draft. Squad Battles Rewards tror jag här mitt i sådär. Sällsynt megapaket, de här packsen är galna, det vet vi om. Det är alltså 55k-pack, 35k-pack. Så här tror jag det är 15k-packs eller 25k-packs. Som ni märker, jag har inte jättebra koll vad dessa packsen går för. Vi har även ett Jumbo guldpaket premium, vilket är ett 25k-pack, det vet jag. Vi ska testa lite olika grejer när vi öppnar packsen för att se vilket som är det ultimata för detta året. Om just du där går rätt ner och smashar en like nu på direkten, hade vi kunnat nå 1000 likes så kan jag nästan lova att vi kommer packa någonting galet bra här. 18 packs. Så vi börjar med att öppna detta. 150 FIFA-poäng. För att jämna ut det så jag kan lira en draft sen. Kom igen, första packet. Kom igen nu då, kan vi få en border down första? Det får vi inte. Vilken frilla vi får, det där vi i vårt första paket. Kom igen då. Non rare. Nästa guldpaket tänker jag att vi öppnar med batteriet som ligger här. Vi kan testa ett batteripack. Det är ingen border down nu heller. Vi har inte en sällsynt nu heller. Men det är inte de här packsen vi ska få bra i, eller hur? Vi får Kieran Gibbs, helt okej. Nu tänker jag att vi tar detta spelarpaketet och vi gör ett nose pack. Det är inte ett av de bättre packsen, men you never know, man kan få bra packsen när man minst anar det. Så kom igen nu. Ingen border down igen och den är non rare. Och jag tänker vi steppar upp det lite här nu på direkten så går vi tillbaka till de andra om en stund igen. Vi tar spelarpaket, guld premium, det är alltså bara spelare, tre stycken sällsynta. Vi har tre sådana packs, så vi börjar med det i mitten och vi öppnar med en dead. Kom igen nu då. Give me border down. Nej. Men den rare, det var ganska stora flares ändå, så det är ganska bra att spela hoppas jag. Luke, road to show. Vi tar nästa spelarpaket, guld premium, kom igen nu. Och detta paket tänker jag vi öppna med en annan Xbox-kontroll. Så bada beam, bada flipping, boom. Nu kör vi, kom igen. Give me border down nu, yay. Nej. Vi har fortfarande inte border down, alltså det är helt sinnessjukt. Camacho. Mm. Oh, vi får Alonso. Marcos Alonso. Får jag hur mycket han kostar? Jag tror han lägger upp en hel del alltså. Ej, typ 5k då. Det är galet bra för att vara en så lågt ratad spelare. Alltså det går på rätt håll ändå. Vi börjar få lite bättre spelare nu. Tänk om det inte hade varit det här med walkouts. Då hade du lätt trott att det var Suarez eller Cavani. Men det ser ut som Cavani i alla fall. 10 packs kvar. Vi har fortfarande fått något riktigt bra. Vi har alltså Marcos Alonso som bästa. 5000 coins. Vi öppnar en guldpaket premium. Kom igen då. Det är inte en enda flare nu, det är non-rare. Sörensen. Sören var dålig. Okej, jag tänker så här. Vi tar Jumbo guldpaket premium här nu och sen kör vi de här två spelarpaketen. Och detta paket ska vi faktiskt göra så att vi tar ett Kolles Cola-bollpaket. Shoutout till Kolle. Nu kör vi Jumbo guldpaket premium, kom igen. Shoutout till Kolle, ge mig någon plan EA. En border down vill jag se. Ja! Kolle! Vem får vi? Grekland. Manolas! Woo! Det är fyrverkeri in i hela mitt huvud nu. Lite för högt ljud i de här lurarna kanske. Men vi får alltså en Manolas 84 rated. Det är riktigt bra. Jag tror han går för en hel del faktiskt. Och jag har ett serie A-lag. Vilket är galet nice. Och Manolas, ofta han går för 15k. What is that for a pack? Okej, jag trodde faktiskt inte han gick för så mycket. Då har vi alltså bättre spelare än Marcos Alonso här nu. Vi har Manolas 15 000 coins. Oh my god, det där är riktigt nice. Aj.
går Danny Rose för 13k. What? Oh my god, vad nice. Woo! Lätt bästa paket än så länge i alla fall. Vi har alltså guldpaket, premium, jumbo igen. Så kom igen nu. Kan få en board out. Shoutout till Kolle igen. Oh! Kolle does it twice. Kom igen, det var en bra board out. Kan få walkout, kan det vara Shakiri. Det är Burki. Burki. Ey. Frågan är, står det Mifflad på hans rygg? Jag tror inte det, tyvärr. Exakt vad jag trodde, han går för ungefär 1k. Oh, Rooney också. Wayne Shrek Rooney. 10, aha. Tror det gick för 10k där. Men typ 4k för Rooney. Inte illa pinkat. Paulinho också. Alltså herregud, det här är ju bra ju. Han går för typ 4-5k. Kom igen, ge mig 3 raden och Borderlands. Aj. Stora flares, vi har en sällsynt spelare. Och det är Spanien, högerback, Marcos. Vi har ett megapaket, sällsynt megapaket, guldspelarpaket, elit, spelarpaket, guldpremium och de här SBC-paketen. Vad sa vi här nu? Vi skulle börja med detta och sen SBC-paketen. Så kom igen nu, spelarpaket, guldpremium, kan vi få en border down? Vi har fortfarande inte fått en riktig walkout. Och det får vi inte nu heller, vi har en sällsynt spelare igen, galet stora flares. Får en mittback vid namn Sané. Jag hade hellre haft Sané i City faktiskt. Det är ingen border down, kom igen nu, vem får vi här? CM, Wolfsburg. Alltså jag är sugen på att packa den där uniform Kevin De Bruyne. Jag hade inte kunnat få honom här nu i slutet, kom igen. Vi tar nästa, 2 stycken sällsynta guldspelare. De här packen har varit bra, vi har sett det tidigare. I början FIFA 17, alltså ett helt år sedan, så fick jag Alexis Sanchez i ett sånt här. Så vi vet att de kan vara bra, så kom igen nu, EA. Ge mig en border down, please. Kom igen. Nej, det är ingen border down på dessa 2 packsen. Vi har en spelare från Uruguay och det är Kratz. Kom igen. Ja, det är border down. Kom igen, det var någonting riktigt bra. Det är ingen i form. Men vem har vi? Jag trodde det var James Rodriguez. Vi packar ännu en 84 rated i alla fall. Det är Radamel Falcao. Frågan är om han kostar någonting. Jag skulle gissa på att han är väldigt low price. Vilket betyder att nu ska vi få en riktigt fet walkout i megapaketet. Vi öppnar med en smula av Coles kolabollar. My Fist Life. Skämtar med mig att vi inte får en border down i vårt megapaket. Oh my god, nej. Visst, det ligger några 1000 coins i detta paket, men jag hade faktiskt förväntat mig någonting lite bättre. Okej, jag fixade ännu ett sånt här 2-player pack, vilket betyder att vi har 2 paket kvar. Det är 55k packet och det här 2-player packet. Så vi börjar med 2-player packet och kör ett leave the room pack. Så jag drar alltså ut ur rummet. And I will be right back. Nu kör vi. 1. Slimani ändå. Ja, men det är ändå La Liga. Premier League. Men nu är det dags för dagens stora pack. Det är ett 55k-paket som vi ser är det största paketet någonsin. Det är alltså större än ultimatpaketet för 125 000 coins. Eller ja, lika stort tror jag det. Det gäller bara att hoppas att det är spelarna som är bra och inte en massa konditionskort som är bra. Ronaldo på packet. Låt oss packa Ronaldo i packet också. Kom igen nu då. Ge mig border down i alla fall. Det är det enda vi kan kräva av er just nu. Yes, det är en border down. Kom igen, var åkat nu. Det är riktigt stora flares. Kom igen, vem får vi? Det är en spelare från Holland. Det är mittback. Och det är Van Dijk. Otroligt segt att vi varken får en inform eller en once to watch. Vi får alltså en Van Dijk eller Van Dijk. Vi får alltså en Van Dijk. Hej! Vänta, va? Skämtar du med mig? För jag sitter och blir sur och bara, Van Dijk kan gå sig för 1k, tänkte jag. Han går för flipping 35k. Hej! Det är profit på packet, lätt om vi får någonting för alla de andra. Okej, det här var helt plötsligt mycket bättre än jag trodde. Ja, 3k i alla fall. Det är alltid någonting. Vi får även Castro 1021 här då. Theo Walcott går för 2k ungefär, vilket är nice ändå. Gabbiadini
Alltså jag visste inte att Van Dijk gick för 35k. Jag blev helt chockad där nog. Det här var mycket bättre än vad jag trodde faktiskt. Krona kanske ändå hjälpte lite där då liksom. Vi satte på den och fick en spela för 35k på direkten. Tack så galet mycket för att just du kollade på denna videon. Se till att smasha en like, droppa en kommentar vad du har packat det bästa än så länge på FIFA 18. Tryck där om ni vill se min förra pack opening. Och tryck där om ni vill se en random video. Och sen här kan ni prenumerera. Ha det gött! Wow!